Det är Sebastian Wellen-Martinez för Maximum Sports och Käftsmällspodden. Här är med Slim Slimboy Amadi, som möter Alexander Lindgren på Fight Club Rush 11 imorgon. Så jag är med en väldigt färgglad Mo Amadi, och lika stilig som vanligt. Jag älskar att du la på lite extra bling för det. Kör du med den här GSP-grejen, att sådär, Om man, If you look good, you fight good. Är det lite den stilen du känner? Nej, det, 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 här, det här är bara min... Det här är bara mig. Jag gillar Jag gillar att se bra ut, både för folk, för mig själv. Oh sure, om GSP har sagt det då har han, han nånting i det! Ja det finns sämre folk man kan ta efter en GSP liksom. Så, så du är här i din motståndares hemstad. Du har börjat göra det lite grann, att du har blivit lite sådär the heal, bortafajtern som folk ska heja mot. Börjar du bli lite van vid att ha den där skurkrollen Vid detta läget? Ja, grejen är såhär, när man, när man går igenom de här situationerna, när man kör så här, borta fights och hela tiden, Då i framtiden det blir mycket lättare också. Mm. Så jag tänkte ta det tidigt i karriären, det är nice. Och ey, Västerås! De har alltid varit schyssta mot mig, jag ska inte ljuga. Göteborg, det var lite annorlunda. <laughs> Men Västerås, de har alltid gillat mig. Och, och Alex, det, jag gillar Alex jättemycket. Så det känns som att den här fighten, crowden kommer att gilla båda fighters. Så det kommer att bli roligt, just från crowdens sida också. Det blir mycket cheer för, både för mig och för Alex. Det blir roligt. Men det är sant, det är bra kanske doppa tårna i det här med att vara Så när du är i Brasilien sen och du har en hel arena som skriker 'Oh vad jag Då blir det lite enklare, eller hur? Ja, hundra procent. Jag, jag tror det. För nu, nu jag känner jag mig, avan, man är borta, man känner sig hemma. Mm. Bra filosofi, jag gillar det, jag gillar det. Så du hade en ganska schysst uh, win streak förra året, Som sen bröts av Kristoffer Barrios just på FCR och av alla, alla galor också, ja. Och det började väldigt bra, det såg farligt ut för honom, men han tog sig ut och sådär. Jag vet att du har sagt efteråt att typ yeah, 'I fucked up' Men om du kollar med lite mer analytiska ögon, liksom typ, vad, skulle, vad känner du, liksom, vad exakt var det som gick fel? Vad var det, de här små justeringarna som separerade seger från förlust? Okej, okay, uh, först och främst kan jag säga att drillen var mm. inte där. Jag kom från en vinst. Jag hade gått och gjort min grej, liksom ätit bra mat, varit med vänner. Och sen sa de hej vill du fightas?” Jag tänkte inte som en fighter, jag tänkte som en kaxig kille. Jag. jag bara, jag kör! Och, och, jag, ville, och jag, jag ville verkligen köra. Och som, som jag har sagt förut, det här är ett game jag älskar. Det är inget, jag kommer aldrig säga nej till matcher. Så jag ville bara köra, sen när man väl kom in i matchen det kändes bra men konditionen var inte där, drillen var inte där, och eh, när jag tog hans eh, nacke, Jag tänkte lite så här. jag bara okej, okay, när jag tar folks nacke det är slut. Så jag, jag trodde på mig själv lite för mycket, och tänkte inte på att okej okay, han är också här för att fightas, fattar du? Så jag tänkte bita arm, och jag tänkte det skulle hända ganska lätt. Så det var, det var också lite lack of drill där också Så man inte sitter i själva kroppen, huvudet jobbar ju lite mer um, Men nej, hey, jag, jag har lärt mig från mina misstag Den här gången, om jag hittar min läge, jag kommer inte rusha det Ingenting behöver komma instantly. Jag kommer jobba, jag kommer jobba och, och förhoppningsvis ser man lite mer ground and pound av mig också Jag har inte lagt så mycket ground and pound Men nu har jag tränat på det lite extra So we'll see, knuckle sand is coming downwards Ja, så alltså nu de är hungriga så det är det Knuckle som kommer, och du har bra långa lemmar för perfekt ground and pound också. Din motståndare har också ganska långa lemmar, uh, minns inte vem det var jag pratade med om men du brukar ju ofta ha en ganska stor reach advantage mot dina motståndare, Detta känns som för första gången som jag har sett i alla fall Där ni verkligen är ganska lika. Har du tänkt lite grann på det? Har du påverkat lite grann hur du utformar träning och taktik och sådana saker? Om jag ska vara ärlig, så hela tiden, alltså hela min karriär, Jag har fightats mot folk som är lite kortare självklart som du ser. Men jag har sparrats och fightats mot många, många, många långa killar också. Och jag känner att jag känner mig ganska bekväm när jag, känner mot, när jag kör mot långa killar. För uh, även om de har lång reach och de är van vid det, Min reach brukar vara alltid lite längre, Jag vet när jag hade supernatural arms, mm. De är lite extra långa, Och det är, jag känner att det har hjälpt mig mot långa killar, För att de blir ändå chockad av, att hu av att hur lång jag kan slå. Mm. Även fast de är långa, de bara jag, 'jag borde kunna reacha honom' Men sen man bara dang, dang, Träffade dem några gånger, Man bara oh shit, something's wrong Och... Uh, jag, jag har aldrig haft problem med långa killar, om jag ska vara ärlig Både i sparring och fights, jag, I min amatörkarriär, jag körde många långa Nej, Men we'll see, we'll see, we'll see Och jag tycker att Alexander Lindgren han är en av de mest all allround killarna Den klassen i Sverige, men när du kikar på honom som motståndare Vad känner du är hans största svaghet, eller vad är den största öppningen för dig? Mm Um, alltså jag tycker att hans stående är väldigt boxningsbaserad, mm. och... Jag vet inte. Alltså... Om man vänder på det då, vad är din största styrka i den här matchen? Uh, alltså, några svagheter som du ser, han är ganska allround, så jag ser inte så många, alltså, jag ser inga svagheter på honom, han är ganska bra i allting. Mm. Uh, men det som jag tycker jag kommer vara bra på, det är att använda min reach, jag kommer göra det bättre än honom. Jag kommer använda lite mer sparkar kanske. Och jag är, jag är ganska säker på att jag kommer vara starkare i clinch. Och see man, det är, alltså det, det är som sagt det, det här gamet är små marginaler. Anyone's game. Men enda the, end of the day jag är här för att jag älskar den här idrotten. Jag vill slåss och ge folk ett show, liksom. en show liksom. Det gör du gång på gång, du har verkligen inte gjort mig besviken i alla fall när du kliver in i buren. Win loser draw så är det liksom alltid underhållande. Och som du säger, fighting din största passion. Men sen mat, kanske din näst största passion, när kommer vi få Mos matlagningsprogram? Let me tell you, let me tell you Jag, lovar, alltså jag har tänkt många gånger på det, jag lovar dig, att starta någon Youtube-kanal och göra så här, hey, this today we're gonna make it! Ja, men jag vet inte, jag har alltid varit, jag har alltid älskat mat Och mamma, mormor, alla har lärt mig hur man lagar mat Och jag har lärt mig själv, jobbat som kock 5 fem, sex år Och om du frågar mig det här, han vet beställde mat idag. de kom tillbaka från köket och sa vi tror det har blivit fel, det har blivit så här för mycket bitar. De trodde inte att han hade beställt så mycket. Det var typ 50-60 bitar. Mat för fyra. <laughs> På riktigt. Ja. Du vet hur man sänker mat lika mycket som du vet hur man sänker motståndare? Det enda jag kan säga, imorse jag vägde var det 70-77 någonting. Och nu man väger typ 83-84. Ja. <laughs> Då har, du, då har du en food baby också som du bär runt tills imorgon. I'm feeling good, I'm feeling good baby. <laughs> som Sten, som Sten. <laughs> Alright, men avslutningsvis då, FCR gör alltid en bra show, vi vet att liksom, Senspel ufc Pass och sånt, de har en bra räckvidd. Och! ESPN kommer att vara där imorgon, Brett Okamoto kommer att vara där imorgon. Mm. Så det är många, Stora profiler, mycket ögon. Vad kan fansen förvänta sig från din kamp mot Alexander Lindgren? Um, jag, jag är redo. Jag är redo. Det, det, det enda jag kan säga jag är redo. Um, jag har inga excuses. Jag brukar aldrig ha excuses, och den här gången har jag inget heller. Men jag säger att jag är redo. Jag kommer fightas. jag kommer lägga själen i buren. I buren. Och innan jag går in i buren har jag en surprise för alla också. Så be there or be square. Jag kan intyga, detta vill ni absolut inte missa, för att vi vet att det är underhållning i buren, men nu vet vi också att det är underhållning innan buren, så ni får absolut se till att tune in för överraskningarna som väntar sig när Mo Amadi ställs mot Alexander Lindgren på Fight Club Rush 11. Mo, allt är ditt nöje. Tack så mycket, lycka till. My guy. tack så mycket.